Men nu, vad ska du göra helgen? Nej, jag har inte planerat någonting. Okej, okay, men då kanske vi egentligen kan ta och ses. Vad säger du? Men du, alltså, vill du inte ses heller? Jo, det är väl kanske vi ses. Ja, men då ses vi på lördag. Ta en kaffe tillsammans bara. Okej, okay, men kul. Jag måste gå nu i alla fall. Vi hörs. Okej, okay, men ses på lördag då. Puss. Puss. Hemskt mycket ännu en gång för att du ville komma till studion här idag. Det är verkligen en helt ofattbar historia vi fått höra. Men nu till något annat. Vi ska få finbesök från Göteborg. Plats på scen för Anton Fermhede som ska framföra låten She's Not Herself från nya albumet Common Sense som kommer här i vår. Tjena, hej! Känner vi varandra? Va? Du måste ha tagit fel person. Som nu. Hallå, helt ärligt. Det är ett problem, sluta!